Vill du lära dig det här? Då har du kommit rätt. Välkommen steg ett. Steg ett, kroppspositionen. Okej, viktigt nu. Att du ska vara böjd. Inte 90 grader. 55 grader, så här. Steg två, fortsättning av kroppspositioneringen. Förutom att stå 55 grader måste armarna upp. Så pressa upp skulderbladen och armbågarna uppåt för att forma en liten grop för bollen. Steg tre för att kunna balansera bollen på nacken är helt enkelt att kolla framåt med huvudet. Rakt, inte upp till molnen, inte ner till masken, utan rakt. Så här. Steg fyra. Nu är det bara att sätta ihop allting så har du den rätta positioneringen. Nu är nästa steg att kunna fånga den på nacken från luften. För att kunna fånga bollen på nacken från luften är mitt bästa tips att ha ögonen på bollen hela tiden så att du böjer dig ner i positionen precis innan bollen nuddar huvudet. Så här alltså. Så håll koll på bollen och ner i positionen. Kom ihåg, böj lite på knäna så inga raka ben, inga piratgrejer rakt. Och glöm inte att prenumerera och tryck på den här videon för att lära er mer. Jajamän, ha det gött. Hejdå, tryck då.